En av Puerto Banús mest kända och omtyckta restauranger fyller 30 år. Restaurang Los Bandidos, som dessutom drivs av en svenska, Jill Lindberg. Jill Lindberg? Ja? Restaurang Los Bandidos, 30 år i Puerto Banús. Yes. Hur står man ut i 30 år? Genom att det här är det roligaste jag vet fortfarande och har varit hela tiden. Det är definitivt en passion. Så jag kommer att stå ut i 30 år till. Det har du bestämt dig för. Hur kom det här sig att du öppnade restaurang i Puerto Banús? Du gjorde det inte själv, va? Jo, jag gjorde ju det. Jag hade en restaurang innan den här kom till. Som låg i början på Puerto Banús, som heter La Fondue. Och sedan så fick jag då möjlighet att köpa den här lokalen. Och när jag skilde mig från min första man så kom min andra man, Kurt Lindberg, sa till mig att men då ska du flytta restaurangen hit till den här lokalen istället. Och så sa jag, men det kanske är bra, det ska jag nog göra. Så kom den till. Men hur kommer det sig då att den fick namnet Los Bandidos? Ja, det var så att Kurt och 11 stycken av hans goda vänner som var och som fortfarande är, många av dem är fortfarande vid livet, Sean Connery till exempel. Det var en grupp golfare som bildade en förening och den hette Los Bandidos. Och då tyckte Kurt att istället för att den ska heta Kurt eller Jill eller She Jill så tar vi det namnet. Och det blev så. Och det har jag fått mycket skäl för eftersom alla tycker, hur kan du ha så trevligt och så bra mat och det ska heta Los Bandidos? Det är inget bra. Men det har visat sig att det var nog det bästa vi har gjort. För det glömmer man inte. Nej. Ja, inredningen det är ju Bandidos eller maffiatema. Ja. Men menyn däremot, det är ganska svårt att klassificera den. Man kan inte säga att det här Nej, är något. Nej, den är inte typisk någonting. Den är typiskt bara det jag tycker om att äta, helt enkelt. Jag är väldigt bossig där. Jag talar om för kocken exakt vad han ska göra. Och vilka är paradnumren på menyn? Vad är det som du är mest stolt över, folk som beställer mest? Nu ska vi få en av dem, Kurt special. Det är en pepparstek med en gratäng utav spenattagliatelli, grädde, champinjoner och gruyèreost. Jag kallar den Kurt special därför att det var hans favoriträtt. Det var inte han som lagade den som Nej, många aldrig. Tror. Det var jag som lagade den och han ville inte äta den för han tyckte inte om pasta. Men sen sa han att det var det godaste han äter så då satte jag den på menyn. Ja, för att du har undvikit att göra det som många landsmän annars gör när de öppnar restaurang på kusten. Det är att du undviker det här med svenskt och svensk husmanskost och sådär. Även om det finns vissa saker som man nog kan hitta i menyn som man känner igen. Det finns lite grann. Jag har ju en skagen och jag har gravlax, men sen finns det inget mer. Och vi har väl 67 rätter, tror jag. Det är ganska mycket det. Ja. Och sen så, men det roligaste är ju att Kurt och jag kom ju snabbt, vi var ju bägge två umgicks ju här bara nästan då, för det fanns inte så mycket svenskar, utan det var engelsmän mera på den tiden som var i Marbella. Det var inte så mycket skandinavier här just i Marbella, det fanns lite grann. Så de här 12 kändisarna som var med i Los Banditos golflag, de var ju alla utlänningar utom en, det fanns en svensk till. Så vi satt ju och pratade om det här, så sa jag, men då har vi i alla fall 12 kunder som kommer. Och de där 12 har ju vänner i hela världen. Och de kommer ju att komma hit. Så börjar det. Jag vet att du har gjort ett överslag. Du har räknat ut hur många gäster du har haft under de här 30 åren. Det har blivit några stycken. Ja, sist jag räknade var det 2 100 000. Några av dem har kommit flera gånger. Ja, jag skulle vilja säga att utav dem så har vi nog fortfarande en stampublik på en 30-40%. Men som tur är så är det många som kommer olika månader på året. Det finns vissa som kommer bara på somrarna. Spanjorerna som kommer från Madrid och Sevilla och Barcelona, de kommer på sina helger. När det är spansk helg då är vi fullt med spanjorer på restaurangen.
Och när det är norskt sportlov, då är det norrmännen här och så vidare. Så att, som tur är så har jag gäster hela året om. Och du har mycket framstående förmögna gäster. Du har vet att du har haft den saudiska kungafamiljen här ganska ofta. De tillhör stamgästerna. Ja, de kom i år också. Nu är ju kungen, han är i Marocko för att hans kronprinsen ska gifta sig. Så han kom inte hit, men hans söner, prinsar, de har varit här nu hela sommaren med hela familjen. Och sen har vi Katars familj, och sen har vi marockanska kungahuset, och så har vi, ja, vi har många. Men det är också, det är åratal som har gjort att de kommer tillbaka och tillbaka. De är väldigt trogna. Hur många platser har du i restaurangen? Den är ganska begränsad. Ja, på sommaren har vi 120. Och på vintern har vi ungefär 78 kanske. Och ni får ihop 3 sittningar på sommaren, eller hur? Ja, det gör vi. Och många kändisar. Jag vet att diskretion är ju AO för dig som har många kunder som värnar om sin intimitet. Ja, så därför kan vi inte ta några bilder på sådana. Men man kan väl i alla fall nämna några kända namn som kommer hit till som den. Rod Stewart, Hugh Grant. De här kungafamiljerna, det finns flera statsmän, alltså Aznar, vår förra president. Massor med politiker. Nästan alla fotbollsspelare, som det går många fotbollsspelare här på och tränar på vintern också, utan de kända. De har också, för de äter sån här hemlagad mycket mat. Och oss emellan så här lite privat, intim, så hur är de egentligen? Är de snobbiga eller är de trevliga att göra med? Nej, det finns nästan ingen som är otrevlig. Det är en myt, det är de inte. De otrevligaste är det man minst anar. Som inte, de är faktiskt jättetrevliga. Ja, jag tycker det i alla fall. Hur hamnade du egentligen i Marbella? Jo, mina föräldrar köpte ett hus. Då vad räknade ut att det var 67 måste det ha varit. 67. Och då gick jag på universitetet. Och min första lediga sommar då från universitetet så åkte jag hit och hälsade på dem. Och det var så det började, att jag började trivas här. Jag var ju här då ett par månader varje sommar. Och i mitten på 70-talet så började du bli verksam också. Ja, då började jag min första restaurang som heter La Fondue. Och som låg i början utav hamnen. Nu ligger jag ju i slutet. Den låg i början och en trappa upp. Ingen jäkel var där. Det fanns inte någon möjlighet för någon att se den eller hitta den. Men jag gick på stranden och hade en massa goda vänner som jag hade fått under de här åren när jag var här som turist. Och bodde i mammas hus. Och det fanns ju nästan bara Marbella Club på den tiden. Så alla gick till Marbella Club och alla visste vad alla skulle på kvällen. Och alla visste vad alla var på dagen. Så det var liksom en liten församling. Och där hittade man alla. Och sen blev min restaurang väldigt populär. Så då kom de till mig. Och så började det. Ja, du har ju verkligen följt utvecklingen här i Marbella. Och egen person. För att du har ju haft alla de här olika makthavarna och borgmästarna. Och så, de har ju kommit och ätit regelbundet hos dig. Sen vet jag dessutom att du är personligt politiskt intresserad också. Hur har du upplevt utvecklingen i Marbella här? Som alla äldre människor, och jag är ju en äldre människa nu, säger man ju alltid att det var bättre förr. Och det tycker jag faktiskt inte. Jag tycker det är lika spännande nu. Det är bara det att det är en total annan publik. För att det är mera minglad publik. På den tiden så var det bara helt, om man säger, borgerliga människor som bodde här. Och så var det elegant turismen. Och så var det då några, 2-3 hotell. Det fanns nästan ingenting. Som idag är ju varenda människa kan åka hit om de har lust. Det är inga problem alls. Men världen förändras ju. Det är som att idag finns det supermarkados. Det fanns ju inte då. Det fanns bara enskild handel. Man handlade kött på en ställe, fisk på ett ställe. Man gick till marknaden på morgonen och handlade grönsaker. Och fick man inte tag i en grönsak så var man tvungen att hitta på någon annan rätt.
Och nu är det som en storstad. Men det är ju utvecklingen. Så man får ju faktiskt omfamna den mer, för det går ju inte att stoppa. Tack för att vi fått dela den här middagen med dig. Grattis till de här 30 åren och vi ser fram emot, som du själv säger, många nya ytterligare år. Och tack så hemskt mycket för att ni kom, som vi har ju känt varandra i många, många år. Inte så många. Ja, det är så unga fortfarande. Ja, men det är många år ändå, tycker jag.